Klart. Ett. Två. Kör. Börja med galopp för 3 Dreamy Frontline, galopp näven 6 Idon K. Mot ledningen så är det 1 Bam Fassel samt 5 Lisandro Boko som nu övertar. Som trea finns 4 Gambler. Sedan följer 6 Idon K lucka till kallbloden. Där finns 8 Höst på Anton, 7 Kattens Matilda. Ledningen håller 5 Lisandro Boko i första svängen. Där bakom 1 Bam Fassel. Sedan följer lite luften ner till de övriga, närmast 4 Gambler. Där ryggen följer även 6 Idon K. 500 meter kommer vi upp till. Vi gör det på tiden som ligger i krakterna kring 1.22. Tillbaka efter sin galopp även 3 Dreamy Frontline som avslutar det hela. 500 meter för kallbloden kommer vi upp till på 1.39. Och då är det 8 Höst på Anton denna tid klockas på. Luckan ner till 7 Kattens Matilda. Framme så är det Mats Ljuse som leder klungan med 5 Lisandro Boko. Lucka ner till andra hästen 1 Bam Fassel. 4 Gambler finns med som tredje på innern. Sedan är Dennis Rygg 6 Idon K. 3 Dreamy Frontline har nu kommit ikapp klungan. Lucka till 8 Höst på Anton, 7 Kattens Matilda. 1000 meter 20,5. Detta klockat på 5 Lisandro Boko som är ostartad, tränst av Anders Englund och har nu varvet kvar till mål med Mats E. Ljuse. 10 meter ner till 1 Bam Fassel och 4 Gambler som finns i dennes rygg. Samtidigt kommer vi upp till 1000 meter för kallbloden. Och den tiden klockar vi till 38,7. 5 Lisandro Boko som utökar sina längder ner till 1 Bam Fassel. Kloss i dennes rygg finns 4 Gambler. Där i dennes rygg som fjärde på innern 6 Idon K. Avsluta med lite lucka, det gör 3 Dreamy Frontline samtidigt som 4 Gambler är på väg via andra spår. 1500 meter klockades 20,0. 5 Lisandro Boko som utökar sina längder till nya tvåan 4 Gambler som nu är uppe som tvåa i klungan. Upp på utsidan 6 Idon K. Som nu även denna kommer in i slutsvängen följt av 1 Bam Fassel. Lucka utökas till 3 Dreamy Frontline. Kallbloden har nu 700 meter kvar till mål. 8 Höst på Anton fortsatt före 7 Kattens Matilda. Upploppsdags står för 5 Lisandro Boko som kommer in för upploppsraka. Gör det för 4 Gambler. Där bakom även 6 Idon K, 1 Bam Fassel och 3 Dreamy Frontline. Nu även denna inför upploppsraka. Kallbloden in i slutsvängen. Med mål i ordningen 5, 4, 6, 1. Även 3 Dreamy Frontline på väg mot mållinjen. Kallbloden är på väg in mot upploppsrakan. 8 Höst på Anton. Fortsatt i den ledningen före 7 Kattens Matilda. Denna duo nu i upploppets början.